Robinsonsresan görs i samarbete med AKIVC-konsult. Fyll tallongen på marschprogrammet och lämna en av de fina brevlådorna som finns uppe på lättaren. Vi ska välkomna kvällens motståndarlag i den stora provet 08Stockholm. Thank you.
Thank you.
sjunga. Thank you.
Thank you.
6.
att den är slut. 08Stockholm i ledning med en poäng. Ställningen är 32, 33. Alltså, startdragningen av batteriet sker vid Swedbank Kulörsport och på Nidan 3 på samma sida som Centralen. Thank you.
sig till det här programmet är i högra rummet. Så ska vi ha nummer 44 Ponta, stort grattis till dig. Sen har vi medlemmar här också för att dra den som går till semifinal i USA, Resa. Och då säger vi stort grattis till Mika Timonen. Så kan du se det i semifinalen. Han sitter en resa till USA.
Thank you.
Jimmström. Thank you.
Sjövete, läsa.